Jag tycker att vi börjar sätta igång här. Jo, det här är rap om Isabel. Hon har inga tuttar, men hon är snäll. Ja, det var det bland. Tyska stannar. Har vi ytterligare något space ikväll? Då går vi till röstning, tycker jag. Hur många? Ja, det här var fel. Det är ju sångfågeln. Ja. Ställ upp i sångfågeln så kan du göra 4 gig MP3-spelare. Hur? Vi kör knapp och klang barometer. Hur många röstar på 9A? Vadå? 9B! Och 9 är. Ja, 9 är som kom god tvåa. Men vann? Vi gjorde 9 är. Kan vi få en bil? Ja, som sagt. Detta är rappen om Isabel. Hon har inga tuttar, men hon är snäll. Så kan det gå. 2007 års spex-tävling är avgjort. Nu, Monica.